Hej hej och välkommen till en nypickarkarl med mig Kiki. Idag blir det ett generellt budskap till just dig. Och du har hög 1 lila, hög 2 svart, hög 3 grå att välja på. Tidsangivelse finns i beskrivningsboxen så att du kan spola fram till den hög du har valt. Och idag blir jag väldigt dragen till hög 2, så jag tror att jag väljer den. Jag brukar inte välja hög, men jag sitter och tittar på den där tvåan, så att det får bli min hög idag. Det ska bli spännande att se vad jag får för budskap. Och jag hoppas att ni ser fram emot att få höra era budskap. Och har ni nu inte hunnit valt så kan du pausa videon. För jag börjar med hög 1 och lila. Då ska vi se hög 1 och lila var du får för budskap till dig. Vi börjar med det här korten som jag har de här orden på. Fantasi är någonting som är bra att ha, sa lillebrors mamma i Karlsson på taket. Och det är det verkligen. Utan fantasi så skulle vi inte kunna uppfinna nya saker. Och det skulle vara ganska tråkigt om vi inte hade fantasi. 10 är mynt. Tar allihopa på en gång. 9 i svärd. Och djävulen. Ganska direkt så får jag känslan av att du kämpar med pengar. Eller med sånt som du anser är värdefullt just för dig. Det kan ju vara någonting annat. Men för de flesta känns det som att pengar är just nu ett ämne som ligger på tapeten väldigt mycket. Att det är svårt att få det att gå ihop. Eller så önskar man köpa någonting. Man önskar sig någonting som man kämpar med för att spara ihop. De säger ju att pengar är inget problem. Det är brist på pengar som är problemet. Så pengar i sig är ju inte själva problemet. Utan det är att det finns lite för lite. Men djävulskortet där, det står för materialism. Och det står för habegär och ja, det här basiska som man lever i. Så det kan hända att du vill ha lite för mycket. För jag hör, är det verkligen nödvändigt? Och då lägger jag till just nu. För ibland kan man ju vilja ha saker, köpa saker för att tillfredsställa en saknad inom sig. Och man tror att om man köper det här så kommer den här saknaden att släppa. Men det är inte alltid fallet, utan det man har brist på kan vara någonting helt annat. Men 10 i mynt, det står ju för att pengar är på väg in. Det står för trygghet, stabilitet. Så vad det nu än är som gör att din oro för pengar finns, så är det på väg att förändras. Och med ordet fantasi, så använd dig av lagen om attraktion. Att du ser framför dig i ditt inre. Du känner den här känslan som om du redan hade det du vill ha. För jag känner att det här kortet stoppar upp dig. Djävulskortet stoppar upp dig i flödet, i energiflödet av värdesaker. Alltså pengar, vad du anser vara värde. Det kan vara kärlek, vänskap. Men jag vill gärna ha det till att det är saker i din omgivning, det materiella som du känner att du vill, ska jag säga, höja din standard. Jag sätter det inom situationstecken, men det kom. Och det är så lätt att vi blir förblindade. Alltså vi blir hemmablinda. Vi tittar på hur alla andra har det. Och vi vill gärna ha det som de har det, för de har det mycket finare. Men skulle vi titta i vårt hem, hur vi själv har det, så har vi det nog ganska bra, de flesta av oss. Vi har det vi behöver. Men det där lilla extra, det är aldrig fel. Jag tittar hela tiden på det här kortet. De här liksom ser jag inte så mycket, utan det är det här kortet. Så det känns som att det du vill ha, det kommer till dig. Det kommer att komma till dig, men inte just nu. Utan du behöver nog tänka efter, vänta, längta, för att du ska värdesätta det här du vill ha på ett annat sätt. Så att du värdesätter det på ett äkta sätt och inte inhandlar eller förskaffar dig det
bara för att du vill ha det just nu. Det känns som att du behöver ha tålamod. Och det känns som att det kan vara ett problem. Och det sätter jag också in i situationstecken. Jag blir lite full i skratt för jag känner igen mig i det här. Helst skulle jag vilja ha vissa saker igår eller för en vecka sedan. Man är så ivrig för man tror att det här ska lösa problemet. Men du känner dig fattig, du känner dig orolig, du har ångest över det här med pengar. Och är det nu inte så att det handlar om pengar för dig, så då får du tolka om det så att det stämmer in på dig. Men det känns också som att du ser inte att du faktiskt har pengar. Det handlar om hur vi omfördelar det vi har. Hur vi ser på det vi har. Ser vi oss själva alltid som fattig, så kommer vi alltid att vara fattig. Ser vi oss själva framgångsrika, så kommer det här att komma till oss. Det gäller att använda fantasin. Och med ettan och med lila så känner jag att det är någonting på väg in. Och det är menat att vara så. Gå på din intuition, lita på din magkänsla. Och jag hör, gör vettiga inköp. Ibland känns det som att du vill ha vissa saker men köper annat onödigt. Bara för att du vill dämpa den här känslan av avsaknad av någonting. Men om du kan spara ihop och strunta i det här onödiga, så kommer du att nå dina mål. Och kunna införskaffa det här som du verkligen vill ha. Och när jag tittar på djävulskortet, så får jag den här känslan att det är så lätt att, men bara jag får det här, bara jag kommer dit, bara jag gör det här, då blir livet lättare. Och så kommer du dit och livet blev inte lättare. Då sätter du upp nya mål och så går du det här varvet igen. Att bara jag kommer dit, bara jag får det, så blir livet lättare. Men det blev inte så mycket lättare när du fick det. Så här känner jag, gå in i dig själv och känn efter, vad är grundorsaken till att jag har den här känslan av avsaknad av någonting? För du har inte avsaknad av grundorsaken som gör att du känner den här känslan att du behöver ha massa saker. Eller massa resor, eller vad det nu än är du strävar efter att få in i ditt liv. Och jag hör ordet hemmablind igen, att du ser inte det du har. Du uppskattar inte det du har runt omkring dig. Du riktar ditt fokus för mycket på andra människor. Vad de har, vad de gör. Men vi vet aldrig vad som händer bakom deras stängda dörrar. De kanske har det precis som du. Att de strävar, kämpar och försöker leva upp till en livsstil och ha en fasad som andra har, som ganska orealistiskt emellanåt. Så att alla försöker vara som alla andra, men ingen har egentligen ekonomi för att göra det. Så istället för att rikta ditt fokus utåt, rikta det inåt till dig själv och fråga, var kommer den här grundkänslan ifrån? Jag fastnade lite på den här stjärnan. Den femuddiga stjärnan. Och är spetsen uppåt, som på den här stora, så står det för vit magi, för positivitet. Men är spetsen neråt, så står de här två stjärnuddarna för djävulens horn. Så det känns som att det här är någonting som du är medveten om det här. Du bråkar med dig själv om det här. Och du vet vad som är rätt och fel, och du vet allt det här som jag säger. Men du kan ändå inte släppa tanken på att ditt yttre liv kommer att förändra ditt inre liv. Bara jag får det och det, så kommer jag må bättre. När det i själva verket är tvärtom. Och det säger ju den här bilden också, att den stora stjärnan har spetsen uppåt och den lilla stjärnan har spetsen neråt. Så att det här positiva
det är större, den här vita magin, det här positiva är större och starkare i det här kortet som då står för just materiell livsfrestelse, habegär, ilska, rädslor och det starka känslor och starka begär man har. Så det här vet du om och det här är, jag hör att det här är på väg att släppa hos dig. Du är på väg att förstå att det yttre har inte så mycket kraft över dig längre, så mycket makt över dig längre. Och det gör också att pengar, värde för dig kommer att öka i styrka. Men du är orolig, du tänker mycket på det här. Du kanske sover dåligt för att du ligger och grubblar på just det här med värde. Och det kan vara självvärde. Men pengar, att andra har, jag har inte. Men som jag sa, du är hemmablind. Titta dig runt omkring. Titta in dig själv och fråga dig själv varför. Och för de flesta av er så känner jag när jag tittar på de här just att det här är på väg att förändras. Du är på väg att gå från en materialistisk människa till en andlig varelse där du inser att det som är mest värdefullt, det har du inom dig. Och du har ettan här, så det är förändringarnas tid till en ny början. Och till en början nu kan det vara så att du behöver använda dig väldigt mycket av fantasin för att ta dig ur det här tillståndet. Och jag tror att vi alla någon gång under livet har varit där. Jag har definitivt varit där jag ville ha köpa saker för att dämpa någonting inom mig. Men tyvärr så funkar det ju inte, utan det gör ju bara när man upptäcker att när jag köpte det här så vart det inte bättre inom mig. Och då vill man ha nästa sak. Men det här känns som att det är på väg att förändras. Att du är på väg att våga titta in i dig själv och se grundorsaken till varför du känner avsaknad av någonting. Vi får se vad de andra korten säger. Marriage. Och det där kan stå för att du behöver skriva ett kontrakt med dig själv eller ingå en pakt med dig själv att lova dig själv att bli mer ärlig. Och det gör också att du kommer kunna få in mer glädje i ditt liv. Du kommer få fira, för det är ett väldigt vackert kort här. Men när jag tittar på det här också så får jag känslan att någon av er eller några av er ska gifta er. Och ni vill ha det här sagobröllopet, men pengarna räcker inte till. Använd fantasin, för du kan få ett magiskt bröllop utan att det kostar så mycket. Du kan göra saker som blir fantastiskt vackra av en liten summa pengar. Det gäller att använda fantasin. Men just äktenskap behöver inte betyda att man gifter sig, för det är för mig att man ingår ett förbund, man skriver ett kontrakt, att man lovar sig själv eller man lovar någon annan att man ska ställa upp för sig själv, man ska stå upp för andra, att man ska vara ärlig, som man säger i Lust och nöd. Så med de här två korten så känner jag att det här är en situation som du är på väg ut ur och du är på väg in i någonting vackert och ekonomin eller det du anser vara värde kommer att öka. Så att ha förtröstan, säger jag. Det kommer att ge sig. Ledsamhet och isolering. Du är på väg att gå från det här. Jag brukar alltid göra så här. Här sitter du nu och är i det här tillståndet, men du kommer att resa på dig. Och trean står för att saker förändrar sig av sig själv. Det är meningen att den här förändringen ska komma nu, så att du är klar med de här känslorna. Det gäller bara att du släpper taget om dem så att du kan fortsätta framåt. Det här gagnar dig inte längre. Många av er känner det, men det är svårt att släppa taget om. För pengar har så starkt, ska jag säga, det är som att de sätter klorna i oss och har en sån makt över oss. Men det här är på väg att förändras.
Och det betyder ju att du också är på väg att förändras. För ingenting som vi har i vårt liv, ingenting vi går igenom kan förändras om vi inte själva förändras. Så trots det här så känns det väldigt positivt att du är på väg ut ur ett sätt att tänka, vara, känna som tynger ner dig. Och du kommer gå in i en mycket, mycket mer fridfull, harmonisk och positiv energi. Decide. Det är dags nu att verkligen klargöra och bestämma dig för vad det är du vill ha, vad det är du vill. Att leva i det här att hela tiden handla eller att hela tiden längta efter saker som är ouppnåeliga. Som sagt, det handlar ju om avsaknad. Och när man lever i det yttre så är man ju oftast rädd att titta vad man har i det inre. Därför har man fokus utåt. De flesta av er känns det som att ni har bestämt er för att kliva ur det här. Ni har sett det här maktspelet som sker inom dig. Att fokusera på det yttre och fokusera på det inre. Och när jag säger så känner jag hur det här löses upp. Båda de här orden som är separerade, yttre och inre, är på väg att lösas upp och sammansmälta. Så att du kan leva i det yttre och i det inre på ett mer harmoniskt och balanserat sätt. Men man kanske behöver bestämma sig för att göra vissa förändringar. Och då fick jag associationen till att sluta röka till exempel. Det är inte många människor som bara slutar röka utan att tänka på det. Utan man måste faktiskt bestämma sig. Och när man har bestämt sig så måste man arbeta för det. Man måste vara beslutsam. Men det händer att man trillar dit. Och då ska man inte straffa sig själv för att man tog en cigarett. När man nu har bestämt sig för att sluta röka. Nu är det här en metafor. Men det är bara det att ta nästa steg. Ta en ny chans. Glöm att du tog den där cigaretten. Låt inte den cigaretten göra att du ger upp. Utan låt det bli en morot istället att stärka den här beslutsamheten. Okej, jag följer en människa. Det är inte fel. Det är så människor fungerar. Så straffa dig inte själv för att du föll tillbaka i ett gammalt beteende när du har bestämt dig för att göra den här förändringen. Worth waiting for. Vad det nu än är som du vill ha, du vill införskaffa, så kommer du komma till det. Men det är inte dags än, för det finns en process att gå igenom här. Du kommer att få det du önskar dig, även i det materialistiska. Och det kan vara så att du vill ut och resa. Du vill köpa ett hemmagym. Du vill införskaffa nya möbler till hemmet. Vad det än är som gör att du har den här längtan att förnya dig i det yttre, så kommer du att komma dit. Men du behöver titta på det här ha-begäret. Och jag sätter det inom situationstecken, för det låter lite hårt. Men det finns en annan grundorsak. Du behöver titta på vad är grundorsaken till att jag behöver det här. Är det för att grannen nyss har renoverat hela huset, införskaffa nya möbler och jag vill också det? Eller finns det en underliggande orsak till varför du har de här känslorna? Det känns som att du behöver titta på det. Och du kommer att komma dit när du har hittat svaret på den här känslan av brist och avsaknad. Så trots att det var lite negativt som kom, så känns hela den här läggningen väldigt positiv. För jag känner, jag ser hur du är på väg bort ifrån det här, de här två korterna, och på väg in i mycket mer harmoniskt, mycket mer mjukare känsla inom dig. För du kommer att hitta svaret. Du kommer att landa i dig själv och sluta leva så mycket i det yttre och leva mer i det inre. Det här är en process och det är ingenting som sker från dag ett till dag två. Men ju mer du lever i ditt inre, ju rikare kommer du bli. På alla områden. När du slutar leva i det yttre. Och det är som att
du sitter här och du bråkar mellan de här två känslorna. Harmoni, trygghet och det materialistiska, habegär, svartsjuka, ångest, oro. Du sitter där och sen har du hjärnspöken. Du bygger upp en värld som egentligen inte är sann. Så det finns mycket att titta på inom dig själv för att ta dig igenom det här så att ditt liv kan blomstra och bli jättebra. Jag hoppas du förstod någonting av det jag sa, för det var vad jag hade till dig som valde hög 1 och lila. Jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde svart och 2. Får vi se vad du får för budskap idag. Vi börjar med det här kortet som jag har de här orden på. Förlåtelse. Det är aldrig fel att förlåta. Det är ett av de bästa sätten att gå vidare i livet. Att förlåta. Och oftast när man förlåter så förlåter man inte andra människor. Förlåtelse handlar om att kunna gå vidare. Tror jag sagt i någon video tidigare. Att man kan gå omkring med agg emot andra människor. Och de vet inte om det, så de blir inte ens påverkade av det. Men jag själv blir väldigt påverkad av det. På ett negativt sätt. Och när jag kan förlåta, då släpper det här negativa inom mig. Och den andra människan är totalt ovetandes om mina känslor. Så vi får se vad det här handlar om. Vi börjar med tarotkorten. Magiken. Lyckans hjul. Och 9 i mynt. Här är det stora saker på gång. Det är stora förändringar på gång. Lyckans hjul står bland annat för karmiska saker. Att du håller på att släppa taget om väldigt mycket. Och du upptäcker att du är en magiker. Att du själv påverkar ditt liv. Som jag pratade om förlåtelse. Att genom förlåtelse så helar du delar av ditt liv. Och det kan uppstå magi i förlåtandet. Och nu fick jag en sån här konstig metafor igen. Av ett tivoli. Att det finns väldigt mycket åkattraktioner. Och man vill åka allihopa. Men man vet inte vilken man ska välja. Så där känner jag att du har så otroligt många möjligheter. Att kunna ha roligt i livet. Men vad ska du välja? Det här som orsakar att du inte förlåter stoppar dig från att åka alla attraktionerna. Så du står där och inte vet vad du ska välja för någonting. Men med magiken här så behöver du faktiskt inte välja, utan du kan få saker att hända. Du kan få allting. Och med svart känner att du behöver inte gömma dig. Du behöver inte skydda dig, utan du kan kliva fram och vara den här magiken, vara den här personen som får livet att vara underbart, att se det positiva i livet. 9 i mynt handlar mycket om att vara självständig. Det står också för trygghet. Det står för självförtroende. Så här känns det som att det är en stor inre process som du går igenom. Där det handlar om att släppa taget om väldigt mycket. Och inse vilken fantastisk person du är. Att du är kapten på din egen skuta och du bestämmer över ditt liv. Du har evighetscirkeln här, eller evighetsåttan. För ingenting är statiskt. Livet förändras hela tiden. Men fastnar vi i ett tillstånd som vi inte kan ta oss ur, så passerar livet förbi oss istället för att vi deltar i det. Men med svart här också så har du en otrolig styrka, en otrolig kraft att ta dig ur det här förstelnade tillståndet där du har fastnat. Och det kan vara hela livet, det kan vara en specifik situation, det kan vara gentemot en specifik person. Och där kommer förlåtelse in, och jag känner också förlåt dig själv. Ibland är du för hård emot dig själv. För det känns som att du är en person som är antingen eller. Antingen är du jätteglad och jättesprudlande, eller så är du mindre glad och mer destruktiv. Det finns inget mittemellan.
Vi behöver båda de här känslorna där vi är kritiskt dömande och ifrågasättande. Men också den här spontana, kärleksfulla personen som ibland kan andra människor se en som lite löjlig och barnslig. Men vi behöver båda de här sidorna. Vi behöver en balans i det här för att kunna, ska jag säga, vara hela. Att om vi skulle hela tiden gå omkring med en euforisk känsla och vara uppe i det blå hela tiden, så skulle vi inte ens orka med oss själva. Omgivningen skulle inte orka med oss själva. Om vi ständigt går omkring och är kritiska, dömande mot oss själva och mot andra, så är vi också en person som är väldigt svår att umgås med. Så förlåtelse, både dig själv och förlåta andra, förlåta händelser. Var inte så hård emot dig själv. Men du är på väg mot det här att vara den här magiska personen. Och magi finns överallt i livet. Litet som stort. Man kan göra en måltid till en magisk händelse. Det är vi själva som stoppar upp oss i att se magin i livet. Vi är så fokuserade på det stora, det världsliga, så vi glömmer bort att titta inåt i oss själva och se magin. Se att vi är den som skapar det liv vi har. Men jag känner att det här är på väg att förändras. Det här påminner lite grann om hög 1, så du kanske blir dragen att titta på den också. Det känns lite som att du har sprungit omkring eller springer omkring ett ekorrhjul och kommer ingenstans. Just för att du är hemmablind. Du har svårt att välja, du har svårt att bestämma dig. Det känns som att din hjärna går på högvarv för att det är så mycket intryck av, ja, som det här tivolit, det är så mycket intryck och ljud och människor runt omkring dig som gör att du bara går runt i det här ekorrhjulet och har svårt för att se klart. Men kan du plocka fram magiken inom dig? Vi är alla magiker, mer eller mindre. Vi har alla kraften att själva bestämma över vårt eget liv. Men det är så lätt att man tittar sig omkring. Och jag fick skyller på omständigheterna. För att det är enklast så. Ibland är det jättejobbigt att titta inåt och behöva ta beslut om saker och ting. Beslut tar vi ju faktiskt varje dag. Flera gånger om dagen utan att vi tänker på det. Vi tar beslut över vad vi ska äta. Vi tar för beslut när vi åker och handlar vad vi ska köpa. Vi tar beslut när vi ska gå och sova. Vi tar beslut, ska vi duscha idag eller ska jag ta det imorgon? Hela tiden tar vi beslut utan att tänka på det. Här känns det som att du behöver bli medveten om vissa beslut som behöver tas, bland annat förlåtelse, för att kunna släppa taget och vända den här svarta färgen från att gömma sig till en styrka, hitta balansen. Och det kommer också göra att du blir mer stabil, mer trygg, att du blir mer självständig. Men också att du fortfarande står i beskydd. Det betyder inte att du ska bli, nu får jag inte ett dumt ord igen, lössläppt. Att du ska göra, ja, bara göra utan att tänka det för. Utan det gäller att hitta balansen. Så kommer du få överflöd, för du har en rad med pengar här. Jag vet inte om ni ser det. I buskarna ligger det pengar, det ligger mynt. Träd och växter är för mig tillväxt. Så att du kommer växa, du kommer bli värdefull. Du kommer känna dig värdefull. Det kommer in mer värde in i ditt liv. Och det kan vara pengar, vänskap, bättre jobb, bättre bostad, you name it. Det beror på vem du är. Men också att du har höken här, sitter på ditt finger, gör att du har kommando över
om du ska flyga eller inte. Och då kom det här kortet. Din skuld är betald. Det här står för karma. Du är klar med ditt karmiska jobb som du tog med dig in i det här livet. En del av er kanske känner att hur mycket karma tog jag med mig från tidigare liv? Hur mycket karma har jag att jobba med? Det känns som att det är oändligt med karma. Men du är klar med det. Det du känner är karmiskt idag är små saker jämfört med det du tog med dig från tidigare liv. För du har klarat av det. Vi skapar ju karma varje dag. Eftersom karma står för lagen om orsak och verkan. Det vi ger, det får vi tillbaka. Så det skapar vi ju varje dag. Men den här stora karmaskulden, den är du klar med. Så du kan slappna av. Nu kan du medvetet skapa positiv karma hela tiden. Så allt det här som tynger dig, allt det här du grubblar på, har jag varit en sån hemsk människa i tidigare liv så jag har fått så jättemycket in i det här livet att bearbeta och jobba med och släppa taget om. Men du är klar med det, du kan glömma den tanken. Nu kan du härifrån och nu fortsätta skapa positiv karma. Opportunity becomes. Möjligheter kommer till dig. Och här har vi återigen evighetssymbolen. Så ingenting är statiskt. Allting är föränderligt. Och sitt inte fast i saker som du inte behöver sitta fast i. Släpp taget om saker som gnager inuti dig. Och stoppar upp dig från att leva ditt liv så som du vill att det ska vara. Att förändra det här beskyddet till styrka. Precis som lejonet här. Exercise. Det här är någonting man behöver träna på. Det är ingenting man gör från ena dagen till det andra. Att helt plötsligt bara förändra sig. Det här är en process som man behöver ta kommandot över. Att ta sig igenom det här tillståndet som man har fastnat i. Och var nu inte för hård emot dig själv. För det är ingenting som jag sa som man gör från den ena dagen till den andra. Det är ett hårt arbete. Ett disciplinerat arbete. Men som är precis allting annat. När man ska sluta med ett beteende. Man ska sluta röka. Man ska börja motionera. Man ska äta bättre. Vad det än är man ska göra för förändringar i sitt liv. Så faller man tillbaka. Och slå inte på dig själv då. Utan ta nya tag. Och kom igen. Men jag får också känslan av att de här gångerna du faller tillbaka. Finns det en läxa i. Titta på varför följa tillbaka. Det är där du kan göra förändringarna. Som gör att du går ur det här skyddande tillståndet. Till att bli mer en styrka inom dig. Meditera, gå ut och gå, träffa människor som du kanske normalt inte skulle träffa. Det hjälper också till i den här processen. Och sista kortet, just be yourself. Var bara dig själv, föreställ dig inte att vara någon annan än den du är. Livet blir mycket enklare om man är sig själv. För om man föreställer sig att vara någon annan, om man plockar lite personlighet därifrån och lite personlighet därifrån och så tar man lite personlighet ifrån den personen, då blir det väldigt svårt att hålla reda på vem man är, för man gör och säger saker som inte är autentiska med den man är längst där inne. Och då kan livet bli väldigt förvirrande. Man kan råka säga saker som man egentligen inte menar och det blir väldigt fel. Och då kan man hamna i ett tillstånd där man hela tiden behöver förlåta. Både sig själv och andra. Kom ihåg att du är magiken. Du skapar det liv du vill ha. Släpp taget. All gammal karma är betald. Du har ingenting att... Du har ingen skuld, ingen karmisk skuld du behöver betala. Så du kan slappna av och bara vara dig själv. Och jag hoppas att du förstod någonting av det jag sa och att det på något vis kan hjälpa dig. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Välkommen till dig som valde grå och tre så får vi se vad det finns för budskap till dig idag.
Och vi börjar med det här lilla kortet som jag har de här orden på. Förtröstan. Misströsta inte. Det kommer bli bra. Allt kommer ordna sig. Lita på flödet. Lita på dina instinkter. Lita på ditt hjärta. Får se vad korten säger. 9 i stav. 7 i bägare. Och kung i bägare. Du har fått kämpa hårt här i livet. För det här står för krigare. Det här är att man hela tiden får försvara sig. Att man står i stridsläge. I beredskapsläge. För man känner att nu har jag klarat av det här. Så nu väntar jag bara på nästa sak. För det är så livet har varit. Du har precis hunnit andas. Så har benen slagits undan båda igen. Och det här står för familjen. Det här är en man som är väldigt familjekär, romantisk, omhändertagande. Så jag känner med det här kortet att du hela tiden har stått i beredskapsläge att gå ut i strid igen för det som du känner är rätt för dig. Att det har varit situationer som gör att du hela tiden måste vara på din vakt. Men du har en längtan om att familjen, livet, vänner, att det som är runt omkring dig, du ska bara lugna ner sig. Det är som att du har ställt dig ner här nu och säger, jag orkar inte mer, nu får det vara nog. Det är det här du vill ha. En familj som är lugn, där vardagen är viktig på något vis, där det inte finns något störningsmoment, där du trivs i vardagen, det förutsedda, att man har sina rutiner, för det har hänt så väldigt mycket. Och det här kortet står för drömmar och möjligheter och andlighet, fantasi. Och där mitt emellan så de här två tillstånden, det som har varit och det du längtar efter, så har du drömt mycket, du har längtat, du har fantiserat. Din tid har gått åt väldigt mycket till att vara uppe i huvudet och försöka se någon mening med det som sker. Försöka förstå varför det händer. Och du har drömmar om hur du vill att livet ska vara. Men det här kortet står också för att kampen snart är över, så ha förtröstan. Livet kommer gå in i gamla hjulspår som du längtar efter. I rutiner, i att bara vara en vanlig familj som alla andra. Så allt det här oväntade som du blir attackerad med, det är på väg att försvinna ut ur ditt liv. Så att det du drömmer om, det kan komma in i ditt liv. Du har många drömmar, du vill väldigt mycket. Och det behöver inte vara stora saker, utan jag känner att du är mer, ja, men en god middag tillsammans med familjen. Det är drömmen, där vi kan samlas och prata och ha det trevligt. Och inte som det har varit när det har kommit en sån här attack av något slag som gör att samtalet vid bordet är tyst, krystat, eller så pratar man om det som har hänt och det blir ett negativt, destruktivt samtal som jag får att det går hål i er, att luften går ur er. Att det finns liksom ingenting att se fram emot. Men det här är på väg att förändras. Så att det kommer kunna komma här till den här familjemannens energier där det blir mysigt. Där det blir det här vardagliga. Där ni tillsammans kan besluta saker istället för att det här som attackerar er utifrån bestämmer hur familjesituationen ska se ut. För att ni måste anpassa er hela tiden efter det här som attackerar er utifrån. Så det här är på väg att förändras och mycket av de här drömmarna som du har, de kommer du att kunna förverkliga. Eller familjen har också drömmar tillsammans som ni kommer kunna förverkliga. Så det här är både personligt och i familjesituationen. Men det är på väg bort. Men ha förtröstan, för det är en process. Jag får en bild av hur energin sakta, om det,
Jag får som en morgondimma. Man kan nästan se hur morgondimman försvinner sakta. Ju mer solen stiger så försvinner den här morgondimman. Och det är så jag ser den här processen. Att den försvinner sakta, sakta, sakta. För solen stiger och värmer upp. Så att dimman luckras upp och försvinner av sig själv. Ni är i den här processen. Eller kommer att komma till den här processen. Där dimman lättar sakta men säkert. Walk away. Och i den här processen där dimman lättar nu och solen börjar skina. Så känns det som att du känslomässigt fortfarande är kvar i det här som attackerar dig. Att du har svårt att släppa taget om det. Så att du skulle behöva göra det. Eller ni som familj skulle behöva släppa taget om det här. Och inte sitta och älta och fortsätta diskutera någonting som inte existerar fortfarande. Jag känner att för de flesta är ni inte framme. Men när ni kommer dit, vart efter det släpper det yttre som påverkar er, släpp det också i det inre. Så att ni kan hamna i den här mysiga familjen, den här tryggheten, det här vardagliga som du längtar efter, de här rutinerna, att allting bara ska vara normalt och vanligt. Och det gör också att nya dörrar kan öppnas för dig. Du har många dörrar som du vill öppna. Men är du kvar i det här där du förväntar dig en attack snart, där du förväntar dig att benen ska slås undan på dig, så kommer de här dörrarna inte att kunna öppnas. För du låser ditt sinne, du låser dina känslor att kunna gå vidare. Du lever i en gråzon av att inte veta. Men även vi som inte lever i den här situationen där vi får en massa yttre attacker emot oss som sätter käppar i hjulet för oss. Vi lever också i en gråzon. Vi vet inte vad framtiden har att ge oss. Så det här är inget specifikt just för dig. Utan alla lever ju i en gråzon för att vi kan inte förutsäga vad som kommer. Men på något vis så har du fastnat och fastnat i en förväntan att ja, nej, nu kommer någonting. Nu har vi det så bra så nu väntar jag på katastrofen. Och när du väntar på katastrofen, då kommer den. För det är det du drar till dig. Så det här är någonting du behöver gå iväg ifrån, de här känslorna. Släppa taget om dem. Och det gör också att du kommer att helas. Du kommer spränga de här kedjorna som håller dig fast. 1:7 blir 8 och 8 står för manifestation och överflöd. Att pengar kommer in. Att man kan skapa nya möjligheter. Och skapandet nya möjligheter kan endast ske om du kan gå iväg ifrån den här energin. Och gör du det så känner jag att livet tar sig en stor vändning. Och här ser jag hur du svävar och ditt hjärta öppnas upp. Du står här med händerna och bara tar emot kärlek, healing. Och i bakgrunden är det mycket svart här, men du har det här, den här bågen av, det går från rött, orange och gult. Där det är kärlek, kreativitet, självförtroendet ökar, positiva saker händer. Så den här situationen som du är i, den är på väg att ta slut. Men du behöver känslomässigt också följa med det här flödet där dimman lättar. Så att du inte sitter fast i det och drar till dig det du inte vill ha. Du behöver vara kreativ i ditt tänkande, i ditt kännande. Men det här skapar också när du kommer ut ur det här tillståndet där du förväntar dig katastrofer. Det gör också att du blir mer kreativ. Men jag känner här en rädsla att släppa den här där du står i försvarsställning ifall att det skulle komma någonting. Kanske du kan vara kreativ att stå i försvarsställning utan att du står i försvarsställning. Om ni förstår vad jag menar. För allt handlar ju om hur vi tar emot det som kommer till oss. Och vad vi själva sänder ut. Jag vet att det kanske låter lätt att jag sitter här och inte förstår vad ni går igenom. Men jag gör det. Men det här är budskap som kommer genom korten. Och det är ingen lätt uppgift att lämna den här
känslan av att jag blir snart attackerad igen för att det är ett normalt tillstånd för er. Men universum ger er nu det här budskapet om att det är på väg bort och du kan nu börja slappna av och släppa de här känslorna. Och det gör också att du blir helare. Men var kreativ i ditt tänkande, i ditt varande och se möjligheter istället för, vad ska jag säga, inom situationstecken, bestraffningarna för de här attackerna som kommer. Så det känns som livet är på väg. Och då tittar jag på den här igen. För jag, när jag tittar på det här kortet, då ser jag hur familjen sitter vid middagsbordet och skrattar och pratar och äter gott. Och man får den här lyckokänslan. Ni kommer att komma dit. För ni har höjt er över de här känslorna som stormar. Det kanske inte känns så just nu. Du kanske är mitt uppe i en sån här attack som har kommit till dig, som har slagit undan benen på dig. Så att det här känns som kanske ett hån för dig när jag sitter och säger allt det här. Men för jag känner hur universum vill tydliggöra kraftfullt att dimman är på väg att lätta. Så ha förtröstan. Och sista kortet står det förändring. Så det är förändringar på gång. Det är styrka som kommer in i ert liv. Ni går från ett tillstånd till ett annat. Ni går genom den här, de här pelarna till en ny, ett nytt varande, till en ny livsstil. Och då tittar jag på det här kortet igen och får den här bilden av hur familjen sitter vid middagsbordet. Så vad det än är ni går igenom, eller du går igenom, familjen går igenom, den hela tiden blir attackerade utifrån av saker som ni inte kan påverka, så vet att det här är på väg att försvinna. Och ur de här känslorna som du nu lyfts ovanifrån så du kan släppa taget om dem, så kommer det starkare, kraftfullare känslor i det här, där det kommer in emot dig, där de här negativa, destruktiva känslorna byts emot styrka. Och det är inte lite heller som kommer. Det är kraftfullt. Det är många enhörningar här. Men det är ju för mig också en häst. Och för mig står häst för styrka. Att man har respekt för hästar. För det är ett ståtligt djur. Men för mig är också häst healing. Hästar ger väldigt mycket healing. Så det är väldigt mycket positivt som händer. Och jag känner att det är under ytan det ligger och bubblar. Och dimman är på väg att försvinna för solen är på väg upp. Så dina drömmar kommer att uppfyllas. Och ditt liv kommer att bli bättre och bättre och bättre. Jag hoppas att du förstod någonting av det jag sa. Och att det på något vis kan hjälpa dig. Jag tackar dig för att du tittade. Hej då!